Men Det finns en nyckel till frihet i Guds rike och det är omvändelse. Och Fienden avskyr att du ska höra och ta emot den här sanningen som jag nu ska dela med dig. För han vill hålla dig fången och bunden. Och Sanningen är att många människor över hela jorden och även kristna är plågade av synd, plågade av demoniska krafter och bojor och är fångna på olika sätt. Man försöker bli fri. Men det är så här vänner, det finns olika andliga lagar. Och när du har synd i ditt hjärta, synd i ditt liv, då har fienden rätt att hålla dig fången och bunden. Där finns det bara ett sätt att få uppleva sann frihet, sann renhet, sann befrielse. Det är total omvändelse från synden. Enda vägen till frihet, det är att du och jag kommer till Jesus, kommer till hans kors, där han dog för dig och mig, och bekänner våra synder, överlåter oss, omvänder oss, och stänger dörren till varje synd Herrens Ande uppenbarar och manar dig att, att omvända dig från. Vad betyder då omvändelse? Teologiskt, vad betyder omvändelse från Bibelns blad? Omvändelse handlar om att vända sig från det onda och återvända till Gud och hans vilja. Det handlar om att lämna Satans rike, Satans vilja, syndens begärelser, som är lockelser av Satan, och säga nej till Satan. Och vända sig till Gud och säga, Gud, jag följer nu dig. Jag vänder till dig och jag vill lyda din vilja och ditt ord. I Gamla Testamentet så hittar vi det hebreiska ordet Naham. Och vad betyder då det här, här hebreiska ordet Naham? Det betyder att vara bedrövad och sörja för något som har gjorts, som är emot Guds vilja. Tänk på det! Vad betyder omvändelse? Att vara bedrövad, att vara sorgsen, att känna en smärta, en sorg och sörja för något som har gjorts emot Guds vilja. I Nya Testamentet är det grekiska nyckelordet för omvändelse Metanoia. Det har två innebörder, sinnesförändring och ändra sina tankar om synden och ånger för sin synd. Om man lägger ihop Gamla Testamentet och Nya Testamentets undervisning om omvändelse, så har vi en fantastisk bild om vad omvändelse är. Det är att känna vad Guds hjärta känner. Att bli bedrövad för det som har skett, gjorts, som är emot Guds vilja. Att känna en sorg för det som Gud sörjer över. Det handlar också om att få en förändrad sinnesbild, förnyade tankar om vad synd är och ångra den synden och förnya sinnet, så att vi istället vill lyda Herren, följa Herren och leva rent. Så omvändelse, inte bara att gråta en skvätt för sin synd, eller att säga förlåt mig Jesus och så leva som han levde. Omvändelse handlar om att ge Gud sitt hjärta på nytt, att verkligen kapitulera och ångra sin synd, att känna smärta och sorg för sin synd och sedan säger Jesus, nu vill jag se på dig, jag vill följa dig. Hjälp mig nu heligande att förnya mina tankar, så jag kan följa Gud, Guds ord och lyda honom i allt. Det är både ånger, sorgen och förändringen, förnyelsen i tankar och ord och gärning. Jesus vill förlåta dig och mig. Han vill rena oss. Men här, han vill befria dig och mig. Men här har vi dörren som både öppnas och stängs. Det är, Jesus kan inte förlåta dig. Han kan inte befria dig från någonting du har i ditt liv. Om inte du öppnar dörren och släpper in honom. Och samtidigt stänger dörren till Satan, till synden, till allt du har i ditt liv som ej är ouppklarat eller bekänt inför Herren. Det är alltså en dubbel process. För att bli fri, att bli totalt fri, behöver vi både bekänna vår synd, och stänga dörren till Satan. Stänga dörren till begäret, stänga dörren till fångenskapen. Och samtidigt säga Jesus, jag tror på dig, jag bekänner dig som Herre och Frälsare, och bekänna dina synder. Många säger att vi aldrig mer ska tala om synd, det är redan förlåtit. Det är en villfarelse från Satan själv. För när vi bekänner våra synder, och omvänder oss. Då kommer Guds kraft in och du blir fri, du blir förlåten, du blir renad, du blir förvandlad. När vi omvänder oss, det är då Guds kraft kan komma. När vi omvänder oss och bekänner vår synd, då tappar Satan sitt grepp, hans, hans smutsiga händer klipps av. Och du kan bli fri. Och du kan få uppleva Herrens närvaro och frihet på ett helt nytt sätt.